Hur pass nöjd är du med brons här i femmilen? Ja, jag kommer nog kanske bli mer nöjd än vad jag är just nu. Det är alltid när det är en sportuppgörelse och man kanske funderar vad man hade kunnat gjort annorlunda. Det hade kunnat gått hårdare. Samtidigt får man respektera de beslut som man själv tar ut efter banan och hur mycket man orkar helt enkelt. Jag tycker ändå liksom, ja, man får ju mycket att säga att jag kändes ändå som att jag hade lite tur att det blev brons och Vilukjani fick ju några rejäla felskär där på slutet eller vad, jag vet inte vad som hände, han tappade ju farten väldigt mycket på slutet, det känns som att man tappar balansen lite grann i alla fall och jag lyckades ju ta mig förbi honom då, så att med lite tur en bronsmedalj. Hur upplevde du loppet då? Det såg ju ut att det var ju väldigt annorlunda underlag också, otroligt löst och svåråk såg det ut som. Periodvis var det ju extremt löst, men sen Mördarbacken och där var det ju väldigt fint underlag, men där märker man ju att när det blir lite hårdare så lägger sig den här snön som kommer, den lägger sig mer och mer och mer och mer liksom, och det blev ju till slut någon centimeter, det gick fruktansvärt tungt att ligga först, och jag försökte jobba på i 2,5 mil ungefär och försöka och grilla de andra, men jag insåg att det är lönlöst liksom. Det är lika bra att lägga sig bak i klungan och spara energi för de som är där bak. Liksom. Jag kommer bara köra slut på mina krafter och kanske bli 15 istället. Liksom. Så då var det bara att lägga sig bak i klungan och försöka spara sig inför sista fem. Då. Vad säger du om Petters avslutning då? Ja, den var snabb. Det, liksom för mig, jag har inte en chans när det... när, liksom mot en sån kille som spurtar på det där sättet liksom. Så att jag hade väl lite flyt och åkte in på en tredje plats när Vilukjani tappade balansen lite grann där på slutet och lyckades ta mig förbi honom då. Vad har du för känsla nu när du vandrar iväg här bort med dina medaljer då, från ditt sista VM? Ja, det är klart att jag hade hoppats att jag skulle kunna försvara guldet på fem milen här. Det var ju det som var mitt mål, men liksom jag var inte helt enkelt inte tillräckligt stark idag för att kunna gå ifrån, vilket jag eller i alla fall spräcka fältet som jag måste göra om jag ska kunna vinna, så måste jag köra ifrån de andra helt enkelt. I alla fall göra dem väldigt väldigt trött, men det gick inte idag. Sen är det klart guldet i 15 km är väl det som jag liksom mest oväntat och det som jag såklart tar med mig, som jag är mest stolt över att ta med mig härifrån.